الفلستون هذا. هل توصلت معي جهة إعلامية قلت لكم هذا الشيء غلط؟ أنا ما حصلت على موافقة بحرف الكتب، حصلت موافقة على مظاهرة فقط. لم أتواصل مع أحد لأني لا أريد الشهرة، أنا ما عم أتواصل مع حد، أنا ماني ما بهمني الشهرة ولا عم أعمل هذا الشيء. سمهار بنت قرآن إنا ودي أهليس بوك فور أس. Den här är tändare som jag inte behöver på riktigt för att jag ska inte brinna någonting. Nej, det är ingenting. Jag har bara Koranen. Och den här Koranen berättar att vi ska vara snälla mot andra. Vi ska respektera andra. Den här Koranen berättar, kanske de har inte läst Koranen. Jag hoppas att det ska leda till att förbjuda bränna alla heliga böcker. Så man kan kritisera, man kan prata och kritisera, man kan skicka till tidningar att jag tycker så på alla lager, på allt. Men man ska inte bränna, det är en aktion. Bränning är aktion, inte yttrandefrihet. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وده بتقدر أدي بتروبو بو الله بروفيتر بتروبو الله بوكر بتروبو الله الله سو بيسكا انت برنا نوتي